Men nu ska Reinald Arnberg bjuda på en timme svenska nöjen. I studion bandet som sålt mer än 5 miljoner plattor, Spotniks. Jaha. Hej, hej denna sena timme. Det här programmet ska egentligen börja klockan 18. Men i denna tennisens sena tid så är icke detta ens en repris. Utan det här går hur direkt som helst. Men de som har suttit här nu i sådär snart 5 timmar och väntat, det är inga ledsna människor. De deppar inte för att Villander har förlorat. Det är Spotniks fanclub och ni ska få er belöning nu, för nu ska ni få höra ett härligt gäng. Och vi har fått många svar från er tittare på frågan, vad hette Spotniks första skiva? Fredrik Malmgren i ABK, så han svarar att det var Amapola. Var det rätt svar? Nej! Det var inte rätt svar. Amapola var inte först, men den var störst. Det är kul att titta på publiken, för de är så tårögda. Så tårögd publik har jag aldrig sett. Nostalgiska är de. Det här är en raritet. Det här är den första skiva som Spotniks gav ut. Ospelad. Värd några tusenlappar. Frågan är, vi ställde frågan förra veckan. Vad hette låten som var på den här? Vi har fått en del svar. Jag ska dra några här, får vi se. En kille som heter Henrik Ny i Bergeforsen. Han säger att låten hette Highway Boogie. Är det möjligen rätt, Bosse Winberg? Här, det är totalt fel. 2, 3, 4. Då. Här är en flicka som heter Karin Månsson i Kristianstad. Hon säger hey good looking. Ja, var ingen vidare det heller. Claes Stensson i Huskvarna, han föreslår att låten med Spotniks heter Gamle Svarten. Nej, här du. Det var fel. Ska vi se.
då kanske. Jan Nilsson, Johannes Hov. En låt som har gett ut i 1 miljon exemplar. Kan det vara rätt det? Finns det någon sån? Har det? Karelia. Är det rätt? Nej, nej. Inte rätt. 2, 3, 4. För jag ser ju vad det står på den här skivan. Sören Sandberg i Jo, han skriver att detta är The Old Spinning Wheel. Det var det! Ja. 2, 3. Gamla spinrocken handlade det om, och Sören Sandberg och fyra till ska få Spotnik-plattor i present för rätt svar. Och de övriga är då Eivor Sell i Bildal, Alice Tens, Västerås, Elsie Nordström, Jokkmokk och Lars Forsström från Bergeforsen.